Välkommen tillbaka. Det här är genomgång av avsnittet grafisk och algebraisk lösning av ekvationer. Ibland man måste göra de bägge två faktiskt för att förstå innebörden på det hela. Så vi har några exempel här som jag ska gå igenom. Till exempel 25-22 är en bok. Ja, jag kan göra det lite större så att ni ser. Figuren visar grafen till y är lika med 2x minus 4. Hoppas att ni förstår att den här är linjär funktion. Så lös ekvationen 2x minus 4 är lika med 2. Vad det betyder att den här är y, alltså y är lika med den. Och det har ni den är lika med y, alltså y är 2. Om man tittar på grafen då, det betyder att om jag kan pricka kanske någonting där. Här. När y är 2, när det är 1, 2, den där är pricken. Det betyder att x där är lika med 3. Det ser man ju. Men man måste bevisa genom att använda algebraiskt sätt. Hur gör man det? Det här är en ekvation. Så har vi 2x minus 4 är lika med 2. Jag vill inte ha 4 där, så jag tar plus 4 till båda. Så är det 2x är lika med 6. Och den dividerar jag med 2. Dividerar med 2, den är ekvationslösning. X är lika med 3. Då har man gjort både grafisk och algebraisk. Typisk nationalprovfrågor är när det är lite grafisk. Och sen ni skulle bevisa den algebraisk. Där är en av dem som de vill ge utan min räknare till exempel. Utan min räknare-delen så använder de det här. Ska vi titta några? Ska göra den ännu större också. Så att ni ser. Okay. Figuren visar grafen till andragradsfunktionen. Y är lika med x upphöjt till 2 minus 4. Lös andragradsekvationen. X upphöjt till 2 minus 4 är lika med 1. Det betyder fortfarande y är lika med 1. Där är den. Så vi har 2, den punkten och den punkten. Och varför vill jag att åtminstone ni ser att när y är lika med 1 så har jag negativ mer än negativ 2 eller mindre än negativ 2 och mer än positiv 2. Det är den som vi skulle få i algebraisk. Ska vi titta? Så har vi x upphöjt till 2 minus 4 är lika med 1. Så x upphöjt till 2 är plus 4 där, plus 4 där igen. Så har vi 5. Tar vi roten ur till båda. Roten ur till båda. Och vill man svara exakt så har man rot positiv negativ roten ur 5. Vill man svara i några decimaler, så jag kan räkna den. Roten ur 5. Så får jag 2,2324. Så positiv, negativ 2,24. Som vi har sagt innan, det är mindre än 2, men större än, mindre än negativ 2, men större än positiv 2. Ni måste ha 2x. Ni måste svara på det här. X sub 1 och x sub 2. Ungefär ser vi. 2,24 och negativ 2,24. Det är jätteviktigt när ni pratar om andragradsfunktion. Ni måste ha x1 och x2. Ska vi titta den tredje? Jag skulle vilja göra det också större. Så att ni ser på riktigt. Okay. Figuren visar grafen till exponentialfunktionen. Y är lika med 2x, nej, 2500 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x. Det här är exponentialfunktion därför att vi har x där uppe. Om vi har inte x där uppe så det är inte exponentialfunktion. Det kan vara potensfunktion eller linjär funktion. Lös exponentialekvationen grafisk. Så här. Så jag skulle visa det genom att visa min skärm där. Och då måste ni ha miniräknare.
när ni har den. Men om ni vill så tittar vi först. 9000 ska det vara. Så har vi 9000. Där är 9000 där. Så där. Ungefär 7. Och vi ska bevisa den med miniräknare. Om ni har grafräknare så blir det jättebra. Kanske kan visa min där då. Så skriver vi 2500. Multiplicerar med 1,2 upphöjt till x. Tar vi zoom, auto, så vi får den. Kommer den. Exakt samma som ni har där i. Jag kan flytta min räknare så att ni. Ha. Så kanske. Exakt samma som vi har där nu då. Jag ska bara göra den lite. Okej. Okay. Så skulle jag vilja räkna. Så G-solve F5. I min Casio FX9750. Och sen skulle jag ta den här. Så jag skulle räkna X. Så X-kall säger jag. Jag skulle sätta in 9000. Så fick jag 7,03 egentligen. Men 7 passar väl. Men om man vill jätteexakt så den som ni ser där är svaret. Men på nationellt prov, om ni får inte använda mina räknare så måste ni avläsa den så nära som möjligt. Som jag har gjort här, 7 ska det vara. Ja, och nästa gång ni ser mig så går jag igenom några uppgifterna i boken. Eller hör mig.